husan Pia-Lisas far och Adrian hade affärer tillsammans. Men Adrian gjorde hennes far Johan utblottad, va? Ovetande om att Johan hade ett barn, det vill säga Pia-Lisa, så anställde han henne som husan. Pia-Lisa hämnar sin fars död, va? Men hur? Jo, Adrian är en uppfinnare och har skapat en glassmaskin. Och där skapar hon en isboll, va? När Adrian sen tränar tennis med sin tennismaskin som han även den har uppfunnit, så byter hon ut en av bollarna mot en isboll. Och den här isbollen träffar Adrian i huvudet och han dör på fläcken. Det perfekta mordet. Och så gick det till.